Hej, välkommen till kanalen. Ja, nu ska vi titta på ett hemmabygge igen. Det var ett tag sedan, så det blir kul. Det som är lite speciella med det här avsnittet är naturligtvis att det är sponsrat av Revolution Race. De har ju allt möjligt inom friluftsliv och kontor, och man kan ha dem överallt, de här kläderna, så de är ju jättebra. Men det tar vi lite mer om sen. För nu tänkte jag nämligen att jag skulle dra iväg till Hasse. För Hasse har ju gjort en liten specialare med, det får ni se om en liten stund. Men vi drar iväg tycker jag direkt, för den här gången är det ju jättetur. Det är ju nämligen så att det är en granne till mig, så vi behöver inte åka så långt. Så tar vi cykeln. Ja, men det är fördelen med att ha förnuliga grannar, att man får lite content på kanalen. Så det är skitbra. Det är jobbigt att cykla när man har el. Tjenare Hasse! Tjena Thomas! Tjena! Ja, är det bara bra? Ja, det är varmt idag. Ja, det är nästan så att man vill ha lite kyla nu faktiskt. Ja, precis. När det börjar på bli Men höst. Ja. det kommer till veckan kanske. Ja. Men du har byggt en grej till traktorn nu? Ja, har jag sett. det har jag. Det är sånt där nollbudgetprojekt. Ja, okej. Man utgår från en budget på 0 kronor. Ja. Och sen försöker man undvika att köpa någonting. Ja, men det är inte så dumt. På det här projektet har jag nog lyckats ganska bra tror jag. Ja. Och det är ett, vad kan man kalla det, ett schackblad till lastan? Ja, nu är det det. Från början så var det ju en snöplog till jordbrukstraktor där man hänger bak på lyften. Ja, okej. Ja. Men nackdelen med det är att när man skrapar så bygger man upp snö under traktorn. Och tanken med det här är att använda när det är kallsnö, att kunna skyffla på sidan och sen ta snöslungan och kasta bort det så man inte får massa vallar. Ja, precis. Ja. Är det blöt snö, då är det ju skopa som gäller så man kan lyfta bort det. Ja. Så att, ja. Men... Det här är ju liksom originalfästet. Och det var ju gjort då så att bladet satt snett. Va? Ja. Och det gick att vända på med att skruva löset och vända. Men då var det rakt. Jaha, okej. Så fästet kapade jag bort. Och det har jag använt i en harv istället. Ja. Och sen, det är järnbitar jag hade hemma. Ja. Som jag använt. Det här är från ett flaggstångsfäste. Ja. Tapparna är från ett gammalt tröskverk som är 100 år gammalt. Ja. Så att, det är stadigt. Ja. Jag såg den här finska hydraulpresskanalen eller testa balk. Och en sån här balk krävs 20 ton för att böja. Jaha, okej. Och med en traktor på 1500 kilo så är det ingen risk att det kröker det här. Nej, då är det väl kanske längre upp det blir något vajs om det skulle bli något. Sen är det ju det, jag har ju liksom ingen fullrustad mekanisk verkstad utan det är ju hobbynivå. Ja. Hjula, pelaborrmaskin, sån där 500 wattare och sådana grejer då. Ja. Men jag har ju tillverkat allting. Det jag har köpt i stort sett är kopplingarna till. För de som satt på slangarna passade inte. Och så fick jag köpa 4 muttrar. Ja. Gängstången hade jag en bit liggande. Så att allt det här är ju tillverkat och även de här fötterna. Ja, just det. Då hade jag en bit harddocksplåt som, jag vet inte vad det kan vara, 8 mm det där. Ja. Som jag har kupat då. Ja, men det är väl inte bara kupa 8 mm så är det. Nej, men det är ju det. Jag har ju liksom fördelen att jag har ju en smedja också. Så det finns lite grejer. Ja.
Jag har ju varit gammal traktormekaniker en gång i tiden så att jag vet om man ska stå och värma med gasen, det blir dyrt. Ja, alltså, det är inte någon liten skärbrännare att värma upp en sån där bit utan det är en stor brännare och man tömmer tuberna fort. Ja, exakt. Ja. Men i Närsa det är liksom en, ja i nödfallen på sig grillgård. Ja. Räck. Så har man ett material som man kan böja lite. Precis. Jag höll på att fundera på om jag ska göra så att det är lätt ställbart men det finns ju skruvar om jag skulle behöva ändra vinkeln på den, men jag tror att det där kommer att funka ganska bra. Ja. Så att det jag saknar egentligen nu då på konstruktionen det är att jag ska höja den här 25 centimeter till. Ja. Och då har jag plåt ifrån en gammal oljetank. Ja, okej. Det är helt suveränt byggmaterial. Ja, så det finns material. Ja. Precis. Så att han är konstruerad då så att vad heter det, för att klippa chockventil på hydraulcylindern. Kör man stopp i någonting så behövs det ta vägen oljan någonstans. Ja, exakt. Ja. Men då har jag stöd istället som bottnar här på bägge sidor. Ja. Innan kolven går i bott. Ja, okay. Så det kommer att bli en gummikloss på varje sida. Då. Ja. Så att jag kommer att köra fullt men precis. åt ändra hållet då. Och då kan man... Ja, precis. Så nu i vinter ska jag kunna skrapa en bit på byvägen här också som man slipper snöplogen fylla infarten åt den. För att det slår aldrig fel. Den kommer alltid när jag har gjort färdigt att ställa undan. Ja, det är lite så. Jag har provat och vänta ibland men till slut läser man och så går man in och kommer snöplogen. Ja, jag är ute igen. Ja. Nej, så att jag kan ju starta och vrida lite så får du se att men precis. Ja. hur det fungerar. Ja, men du får en bra vinkel på den här. Ja, han går långt utanför hjulen på traktorn också. Ja. Som gör att man får undan det utan att behöva köra i snökanten. Ja, men exakt. Så att jag tycker det har varit en bra lösning. Ja. Jag köpte den här traktorn för jag hade hästar då och då skulle man ju flytta höbalar och grejer. Ja. Och det är ju ingen parallellföring på den, men det är ingen nackdel för ett snöblad. Nej. För att när jag har ställt in den och satt ner den, om jag höjer, då går bladet upp. Ja, precis. Så att jag monterar på tilten då en tredje funktion. Det är sån där Olsson Parts. Så jag har en strömbrytare på tiltbaken som jag slår om då. Så då går istället för tilten då så går oljan till kolven. Ja, exakt. Ja. Och man kan tycka att kolven är lite grov men det är faktiskt bra för då går han sakta och sen håller den emot lite grann. Ja, men precis. Men det har varit som sagt en hel del tillverkning. Ja, det är lite... De här fästena, det här är ju Trivas fästena. Ja. De har jag ju bockat själv utav 10 mm plåt. Eller plattjärn då. Ja, precis. Ja. Och när man har värmt upp det här i ärsarna så det vrir dem för hand. Ja, man gör så? Ja. Och när de är kalvet, jag kan inte räta ut det här med en meters skiftnyckel heller. Nej. Det är otroligt. Men... Jag gillar när det är stadigt och fungerar. Ja, precis. Ja. Skräckexemplet är ju gamla snöbladet som jag har kört till en gammal fyrhjuling då. Ja. Det här fick jag av en svåger. Och det var ju ett sånt här bygge som sitter mitt under. Ja, men precis. Och det var ju avbrytet 50-11 gånger och svetsat och grejat. Så att jag gjorde helt enkelt ett nytt drag på han. Och nya fästen som sitter direkt i rambalkarna på fyrhjulingen fram. Så det funkar bra det? Ja, 2 sprintar sätta i och så i med vindsvajen bara.
Och om du tittar på bladet så har jag inte kört snällt med det. Det är ganska krokigt. Ja, men exakt. Jag har tagit i på sidorna. Ja, precis. Så att det här kommer att få vila nu då. Ja. Ja, för nu har du ju ordning och bra där. Precis. Nej, jag gillar att bygga grejer. Så vi har ju lite mark så vi sätter ju päror och sånt där själv då. Ja, men precis. Och då, man gick ju med en sån där och försöka dra upp några fåror, men det var besvärligt. Ja. Och då fick jag tag i 2 stycken hästpäralar. Ja. Och jag provade med hästen, men man behövde vara 3. En som styrde, en som höll tömmarna och så en som körde på hästen, för han var så lat. Så då gjorde jag den här konstruktionen då, och då tar man bort dragkroken på fyrhjulingen och så trycker man i den där bommen i. Ja, men exakt. Och det funkar jättebra. Och numera använder vi han till odlingar med, som man ska ha lök eller något annat sånt där i rader, rödbetor. Ja. Då får man lite bredare, mera möll så att säga. Ja, men exakt. Så att den används fortfarande varje år. Ja. Och så är det ju behändigt då, för att när det börjar komma upp, ogräs har ju kommit upp före, så då kör man en extra sväng. Men det går bra med fyrhjulingen? Ja. Men man märker det skillnad mellan en fyrhjuling och en häst. Jag provade plöjde med en hästplog efter fyrhjulingen. Ja. Och fast vi satt 2 på fyrhjulingen med kedjor så orkade han inte plöja där det var vall, alltså gräs. Nej. Och hästen drog det hur lätt som helst. Ja. Nej, fyrhjulsdriven. Ja, precis. Ja, smedjan kanske vi tittar i. Ja, men exakt. Ja, vill du se hur du böjer? Ja. Hur de blir böjd. Hur mycket resurser man behöver. Ja. För att... Och eftersom att det här är i betalt samarbete med Revolution Race så har ju vi såklart en rabattkod till er. Och den är GT15 och är giltig på hela sortimentet. Och jag har på mig deras Cloud-modell. Det är en 3-lagers lite tunnare skaljacka. Står emot vatten väldigt bra. Den står emot vind jättebra. Och den andas. Just för att den är ganska tunn så andas den väldigt bra. Och här har vi deras vattentäta skalbyxor i modellen Vector. Väldigt bekväma, sköna, mjuka byxor. Med resår i midjan som man kan dra åt om man vill det. Och här nere så kan man också ställa in om man vill att de ska sitta lite tajtare eller lösare. Och glöm nu inte bort att det finns en rabattkod. Rabattkoden och länken finns nere i beskrivningen. Happy shopping! Bygga saker. Egentligen behöver man inte speciellt mycket. Nej. Åtminstone inga dyra maskiner. Man klarar sig ganska bra. Alltså det här pelarborrmaskin här, det är ju en hjula, så jag ska tända lite lys här. Så. Ja. Och lite bättre. Det är hjulas, billig. Och alltså, du ser ju hur mycket spån det är runt omkring. Jag har kört hur mycket som helst. Och jag tänkte, hur 17 ska jag göra? För jag höll på med ett annat projekt där jag behövde lite grövre. Ja. Och det här alltså, det är inget klent järn. Och det är borrat. Ja. Med en hålsåg från Bauhaus. Okej. Ja, alltså jag borrar. Ja, vad jag borrar? Kanske 15 sådana här. Ja. Tjocka. Ja. Med samma utan att... Och den är fortfarande någorlunda. Det blir sådana här pluggar. Så det blir som en sån där magnetborr. Ja, men exakt. När man borrar ur. Ja. Ja, smedjan i sig själv. En gammal fältärsa som numera har elmotor sedan många år tillbaka. Ja. Så att det ett par tre sådana här. Det här är koks då. Man kör med ett par tre sådana här räcker för en timmes körning ungefär. Vart skaffar man sånt där? Ja, det finns ju företag som säljer som smidesutrustning så att säga. Och för att göra de här kupningarna till glidfötterna. Ja. Då använder jag den här konstruktionen. Det här är ju en släggdräng egentligen. Ja.
före smedjorna så var det ju alltid en lärling som fick köra släggan då. För smeden han hade ju följtopparna och hålla i till exempel om man ska klyva någonting eller något sånt där. Då höll han i med tången och så högmejseln och så fattas det ju en hand. Ja. Och då var det ju släggdrängen. Ja. Och den har du där? Den har jag här. Så att upp till här där kan jag byta olika verktyg och nu sitter en dragkula, en 60 dragkula. Ja. Och så är det en bit av ett lager till Böstra. Ja. Så då la jag helt enkelt bara den här glödande och så bara... Så är det. Ja, så är det liksom bara rejält drag i den här. Ja. Jag vet inte om man ordningar ända ner nu. Ja, du ser han är ju en bit kvar men Ja, exakt. han åker efter. Men är det någon... Ja, den är fjädrad och grejer. Den här. Ja, själva släggan så att säga, röret här, det väger 20 kilo. Ja. Och då har jag möjlighet att fylla med bly så att jag kan ju få upp det till åtminstone 50 kilo. Ja. Och sen är det byggt av inlineshjul. Jaha. Det är väldigt bra material att göra sådana här, glidgrejer med. Mm. Och det är ju billigt. Begagnade inlines på en loppis, de kostar ju ingenting. Nej, hej. Ska du köpa hjulen som reservdel så är de ju snordyr. Ja. Och sen är det ju fjädrarna, det är från garageport. De funkar jättebra till sånt här där man behöver lång rörelse. Den här byggde du själv också? Ja, Klura ihop det. det är lite urbalke från något pallställ tror jag. Ja. Så att det är inte mycket köpta i material utan det mesta är sånt där som man... Ja, folk tycker att nej, men det här är skrot. Men nu håller vi på med smider, du kan vi ta rätt på det där. Ja, exakt. Ja, Ja. jag ser. Så att det finns material och det äldsta jag har det är här nere. Det här är järndetaljer som har suttit i en brukslagård. Mm. Och de här är sedan mitten 1800 ungefär. Ja. Och de är tillverkade på Sulå bruk. Jaha. Så att då kom det är historia det där. råjärnet dit och sen smidde de ju om det då till smidesstål så att säga då. Men vad är det där då? Det här har ju varit något fäste som var inmurat i väggen vet du. Ja. Så att jag har satt någon planka eller en bjälke här då så en kil igenom som låser fast det. Ja, Så att det finns mycket. det gör det. Ja. Bandslip är ju ganska behändigt. Det här är ju en sån där som folk köpte på Clas Ohlson och varit väldigt besviken för att de stannade när man la på en träbit här. Ja. Men det var så klen motor. Så då byggde jag om den så nu sitter en 3-hästars motor så att nu kan man mata in ett järnspett utan att man kurkar. Nu går den. Ja, den här går jättebra. Ja. Nej, jag har smitt lite knivar och sånt där och ska man stå och slipa knivar. Jag brukar inte tillverka knivar för det är 10 minuter smidig och sen är det 6 timmars slipning. Ja. Så första kniven jag gjorde då hade jag en sån där vanlig handjagad bandslip. Ja. Och det hade stått en timme på den och det syntes nästan inte att man hade slipat ner någonting. Så då var det här projektet. Så att det ska ta lite. Ja, exakt. Ja. Nej, så att det gäller att ta tillvara. Ja, man behöver inte ha det. Och när det kniper med borrningen och jag behöver ha liksom lite större hål eller tillverka grejer, då vart det ju ett sånt här köp. Ja, plasma cutter. Ja, ifrån Lidl. Ja. Så att, Men hur funkar den där tycker du? Den funkar jättebra om man lär sig hur man ska hantera den. Ja. För att vrider man upp den ordentligt då är det inga problem. Jag har ju skurit 8 millimeters järnman och det har inte varit några större problem. Nej. Men det är det där, vet du, man tittar på YouTube och så ser man det, ja men det är sån här CNC
maskiner och grejer. Ja, det har jag inte råd att fixa. Nej. Men jag hade ju lite aluminiumprofiler istället. Så jag gjorde ett svetsbord då för att man skulle kunna hålla till och skära utan att det skulle stänka överallt. Ja. Och så gjorde jag en ram. Och på den ramen, nu är de här inlineshjulen igen. Ja, precis. Då kan man skjuta den här då. Det går lite tungt för jag behöver smörja där. Ja. Så jag kan ju skära där. Och så kan jag skära den här vägen. Ja. Så ska jag liksom skära rakt så kan jag låsa fast den där då. Så kör jag bara med den här då. Så får jag väldigt raka fina snitt. Ja, men jävlar. Eller så använder jag den här då. Och så har jag en mall här som jag följer med handen. Ja. Då har jag min liksom CNC här då. Ja, men exakt. Den manuella versionen. Och det funkar faktiskt bra. Ja. Annars så får man ju göra mallar då som man skär och följer då med. Ja, men exakt. Ja. Här kan man ju göra en trämall. Eller bara rita och följa linjen då. Ja. Ja, det är ju jävligt behändigt. Ja, precis. Så att det, ja, det fungerar. Smart. Det är huvudsaken. Ja, ja, så är det. Ja. Nej, så att det finns mycket sådana där nollbudgetsprojekt. Ja. Jag köpte ett drag till fyrhjulingen här som skulle vara sån här och kombinerat. Så man hade liksom både krok och kul och grejer. Ja. Och det låg här och användes aldrig. Då kom jag att tänka, fan traktorn, jag har ju bara hirskrok på den. Ja. Jag gjorde det här fäste då. Så att det kan jag hänga ner på traktorn. Ja, Så då har jag dragkrok så jag kan haka på släpvagnen. ja. Ja, det är inte dumt. Det behöver man inte ha någon... Det är bra att kunna häkta på något. Ja, precis. Lite mindre också ibland. Ja, det är så stora grejer. I regel så kör man bara fast. Ja. Att det är en bra traktor. Lastande är en gammal bergsjö då. Det är föregångaren till Trima. Och ja, han ska lyfta 800 kilo. Han lyfter till traktorn tippa. Helt suverän. Ja. Ja, första bygge jag gjorde, det var när jag köpte huset och skulle behöva gräva ur under golven inne. För att marken var så nära golven. Ja. Och skottkärra, det gick ett tag och sen var man ju ganska less på det. Ja. Och då hade jag en liten typ trädgårdstraktor då. Hembyggeprojekt som inte finns kvar längre, tror jag. Jag har sett den på Marketplace någon gång så att den kan finnas vid liv fortfarande. Men då byggde jag en vagn till då, tippvagn. Ja. Och den är också ganska enkel för röret här, det är valvstöttar som de använder för att hålla upp valven när de göt förr. Jaha, okej. Byggföretagen då. Ja. Och det är fjäderstål i använder så att han har inte krökt sig speciellt mycket genom åren och man lastar ju över tonner på honom. Ja, man gör det. Ja. Och så är det hjulen från en gammal Renault 4. Ja. Laban. Och då är det bara 3. 3 bultar. Ja. Vi ska inte slösa på det. Nej, det där var sparsamt. Ja. Nej, så att den här används väldigt mycket. Man kör jord till odlingar och men precis. sånt där då. Då hade du ju tipp och grejer på. Ja, också. precis. Det här är ju den första konstruktionen av tipp som de hade. Förutom stälpkärrorna då, som vägde jämnt så att de tippade. Ja. Men så här var det ju liksom. Det var ju vinsch och över eller också satt vajern fast och så var det här en hydraulkolv Ja, men exakt. som sköt ut. Ja, precis. Ja. Ja. Så var det ju även på de första lastbilarna med tipp. Det funkar jättebra. Ja. Jag brukar byta ut den här mot en elektrisk vinsch ibland. Ja. Speciellt om man ska köra något tyngre då. Ja, precis. Då kan man trycka på knappen bara. Ja, det är inte så dumt. Ja. Nej, så att det... Ja, men då har det blivit lite grann gjort. Ja. Och det... nästa projekt? Ja, jag vet inte än. Jag vet inte än. Jag menar, vi bor ju rätt så nära så att vi kan ju komma tillbaka någon fler gånger. Precis. Ja. Ja, nej men det
kul att komma och titta till. Ja, men det var roligt att få se just det här schackbladet där. För jag har ju tänkt lite grann jag också. Ja, precis. Jag har ju svårt att få fingrarna ur det berömda. Att få någonting gjort. Nej, det där var ett spontanköp bara för jag såg det var en av byborna uppe över här som skulle flytta till mindre villa då, och han har ju som en annan samlar på sig grejer till förbannelse. Ja. Och då hade han ett annat blad först. Så efter någon dag så kontaktade han för att var det kvar det där bladet? Och nej, sa han, men jag har ett till, sa han. Alltså, visade ett kort som låg i långgräs. Ja. Ja, jag kommer att hämta det där. Ja. Så att 500 är liksom lämpligt pris. Ja. Börja med. Ja. Så att, ja. Nej, det är bra. Nej, men vi får väl, vi får väl hålla kontakten och så man åker förbi här varenda dag. Ja, precis. Så man ser om du håller på med det. Ja, det är alltid. Ja. Nej, men det var roligt att vi fick komma förbi och titta. Ja, du är välkommen. Ja, tack. Hej.